Idag ska vi prata om denna smarta brandsläckare som trots sin ringa storlek är extremt effektiv. Multibrandsläckaren i burk är europeisk godkänd och kan användas vid bränder på jobbet, hemma och i bilen. Vi har alla många saker i våra hem som kan starta små bränder. Det kan till exempel vara ett ljus som välter, en kaffemaskin som kortsluter eller en cigarettfimp som inte har släcks ordentligt. Brandsläckaren kan användas för att släcka bränder och den fungerar genom att sänka temperaturen och genom att skapa ett lager av skum som kväver elden och därigenom förhindrar att branden fortsätter. Den unika lilla brandsläckaren kan släcka följande typer av bränder. Typ av bränder, det betyder trä, plast, papper och liknande. Bränder av typ B, som är vax, bensin, olja och liknande. Typ F-bränder om det brinner i matolja och fett. Och slutligen elektriska bränder upp till 1000 volt. Allt som allt en lysande produkt i bra storlek som vi definitivt rekommenderar dig att köpa. Köp din brandsläckare idag så skapar vi tillsammans ett tryggt Sverige.